Det är säsong 8, det är hype. Servrarna är nedstängda och vi väntar bara på uppdateringen. De har släppt patch notes, så jag tänkte gå igenom dem plus en jäkla trailer. Jag ska reagera på trailern också. Det de kommer släppa är Pirate Cannon, Damage Enemy Locations Become a Special Delivery by launching yourself. Man kommer kunna flyga i en kanon. What? Oh, vulkanen är här. Kolla vad fet alltså. Jävlar vad tufft det ser ut. Undrar om man kommer kunna gå i lavan eller inte. Push the cannon into position, take aim and fire. Alternatively, climb into the barrel and launch yourself. Fy fan vad coolt. The cannon will fire cannonballs or players at a great distance. Deals 100 damage to enemies om man träffar dem direkt, eller 50 i en small radius. Okej. Hittar överallt. De har tagit bort snowman, chiller, flygplanet. Woo! Tack och lov. Shoppingkarten och terrain cart. Uppdaterat hunting rifle ikonen bara. Of high tier assault rifles. Total number of assault rifles available remaining unchanged. Increase. Okej, det står inte vi. Bug fixar gameplay. Added lava. Deal one damage per touch and will cause players to bounce off the surface. Watch out. Okej. Volcanic vents will boost players and vehicles into the sky in a gust of hot air. Ooh, det är såna gejsrar typ. Enable party assist or daily week up. Okay, party members are able to provide progress. Snyggt. Infinity dab skiter vi. Cause the campfire now glows while active and viewed through the thermal scope. Nice. Daily quest blir automatiskt claimade när man har completat dem. Det är skönt. Då slipper man klicka, inte för att det var jättejobbigt, men det gör inte så mycket. 50-50, close encounters och audio, UI. Squad name anywhere. Det här är inte så jätteintressant. Replay fixes, mobile fixes, creative, jungle temple theme. Ooh, är det något nytt som kommer också kanske? Yes, det är bara creative allting detta. Inte superintressant. Vi kollar denna då. Vad coolt! Det skämtar du eller? Jävla coolt! Vad cool den är! Inte lika cool, men jävla piraten var tuff. Kolla bananerna då! Det kommer bananer! What the fudge? Nya raps är nice. Nya raps blir riktigt nice. Alltså bananen, skämtar du eller? Before a match you can pick a daily or weekly challenge and your friends can help you complete it. The season 8 battle pass is available. Oh nice. For just 950 V-bucks. Kolla vad coolt. We'll see you in game. Jävlar vad tufft. Vad tufft, vad jag längtar. När som helst kommer det att bli live och då kommer jag bli live och så kommer vi kicka season 8 tillsammans. Fasiken vad härligt. Tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte att lämna en tumme upp. Ha det gott, hej!